Igår så var det en omröstning i Europaparlamentet. Det handlar om Iran och att man nu betraktar iranska revolutionsgardet som en terroristorganisation. Frågan är, vad innebär det här? Mm. Det har vår Mellanöstern-korrespondent Therese Christiansson koll på. Befinner sig i Irak just nu, men det handlar ju som sagt om Iran. Hur tycker du man ska tolka det här beslutet, Therese? Jag befinner mig ju över gränsen till Iran. Det är så nära vi kommer då, eftersom vi inte kommer in i Iran fortfarande. Det här är ju framförallt ett symboliskt resultat. Europaparlamentets röstande är ju inte på något sätt bindande, utan beslutet måste ju då sen ta av ministrarna för de olika länderna. Så det är fortfarande en ganska lång bit kvar, men det är ju såklart symboliskt väldigt viktigt, och det var ju en stark majoritet. Det var bara 9 personer som röstade emot, så att det var ju en otroligt stark majoritet. Men det här symboliska resultatet, får det ändå någon konsekvens inne i Iran? Så länge det bara är symboliskt så får det ju inte det. Skulle det här sen gå vidare och det faktiskt blir så att EU också terrorlistar revolutionsgardet, precis som USA gjorde 2019, ja, men då är det klart att det får konsekvenser för personer inom gardet. De kommer få svårt att resa, de kommer svårt att ha affärer internationellt och så vidare. Däremot inne i Iran så kommer det ju inte på något vis förändra deras attityd mot de som protesterar. Men däremot säger ju de som protesterar att det här är väldigt viktigt för deras skull och för att de ska orka fortsätta och känna att de har stöd i ryggen för att fortsätta sin kamp, som de kallar det. Och när kan det bli skarpt läge då? Ja, det är inte klart när detta i så fall skulle kunna diskuteras vidare, men där är ett möte redan nästa vecka och många hoppas ju då på att det är då man kommer att diskutera det. Men det är jättekomplext förstås, eftersom gardet är ju väldigt stort och har relationer i många länder, inte minst där jag befinner mig i Irak med miliser och i Libanon förstås med sina kontakter med Hezbollah och många, många fler. Så att det här är ju en otroligt komplex fråga att ta ställning till. Ja, komplex fråga. Ja. Men vad betyder det här för omvärlden då, så att säga? Vad är det för konsekvenser som omvärlden kommer få ta del av om iranska nationalgardet blir terrorstämplat? Ja, alltså framförallt så är det nog regionala skillnader då. Till exempel den militära vingen av Hezbollah och även den politiska vingen av Hezbollah skulle ju kunna påverkas, och med olika miliserna, alltså proxykrigen som Iran driver och som ofta är tätt sammanlänkade just med Irans revolutionära garde. Men sen är det ju också andra affärsförbindelser som man har med Iran i olika länder, Kina, Ryssland och så vidare. Så att det är klart att det får konsekvenser för omvärlden och också för länderna att utreda olika personer och så. Sen beror det såklart på hur och vilka exakt. Det kan ju vara olika grupper och olika enheter. Man terrorlistar inte hela och sådär. Så att det är ju som sagt en del kvar innan detta är rent praktiskt i verklighet. Tack Therese och Rolf Borseryd hos oss i studion. Välkommen. Alltså Iran, om det blir sannolikt någon typ av skarpt läge och någon terrorlistning kan vi ju anta. Det blir det med stor sannolikhet, men dessvärre så tror jag det inte kommer att innebära särskilt mycket. Vi vet att sanktioner mot Iran har pågått under många, många år. Vi ser ingen krackelering i styret för närvarande, trots de omfattande protesterna. Under så lång tid som vi har sett dem så verkar det inte som det finns någon typ av genombrott och ingen ledarsort heller. Så dessvärre tror jag att det tills vidare under lång tid framöver kommer den här situationen att fortsätta. Låt oss prata om Israel också, där ju högerkoalitionen försöker stärka greppet, stärka makt. Igår fick de stryk av högsta domstolen, det var en minister som inte ansågs lämplig, och nu vill den politiska makten också försöka desarmera den juridiska makten. Hur går det med det där? Ja, det är den stora frågan, det stora spelet. Ska vi börja med att under vår jul- och nyårshelg så kom ju den nya regeringen i Israel. En regering som är långt, långt ut på högerkanten.
Vi som har följt den som har följt israelisk politik vet ju att Netanyahu en gång var långt, långt ut till höger. Mm. Idag kan man nästan säga att han är mitten eller möjligen något till vänster i en regering som han har gått med på för att klara sitt eget skinn. För det är det handlar om, att han ska slippa undan korruption och andra anklagelser som han står inför rätta. Han ska få bort och desarmera högsta domstolen. Risken är, Steffo, som du var inne på, att nu kommer politikerna att desarmera högsta domstolen och gör att politikerna själva ska direkt bestämma vilka som ska sitta där. Nu är det en oberoende grupp som tillsätter domare i högsta domstolen. Så att säga mitten eller det liberala Israel, de skriker ju av desperation. Vad är det som håller på att hända i Israel? Men vart är Israel på väg egentligen? Ja, som det ser ut nu så är många talar ju om att det här, man undergräver demokratin. Högsta domstolens ordförande är, om inte desperat, så högljudd och protesterar mot det som pågår. Men det rullar på så sakteligare. Vad det slutar vet vi inte riktigt. Omvärlden har ju mer och mer fördömt de här nya lagstiftningarna som har kommit till i snabb takt under jul- och nyårshelgerna, där segregering mellan man och kvinna fortsätter, där företagare och läkare kan bestämma själva vilka de ska hjälpa eller inte hjälpa. Det är en ny situation som vi inte har varit med om. Men det är också en situation i Israel som liknar många andra länder i världen. Det vill säga att en regeringschef för att säkra makten lutar sig mot ett högerextremt parti som det inte har varit tidigare. Det är det vi ser i många länder. Många vill jämföra Israel med både Turkiet, med Ungern i Europa. En högerman nu som lutar sig så långt ut till höger så att det finns, så att säga, ingen återvändo. Men igen, Netanyahu är ute efter makten för att rädda sitt eget skinn. Mm. Och förmodligen kommer han fortsätta med det här. Vad Israel går är svårt naturligtvis att säga, men det finns ingenting som tyder på att det kommer att svänga. Även om det var 80 000 som demonstrerade i Tel Aviv i helgen, så sprickan i israelisk politik har funnits där länge, men den blir större och större med de religiösa, nationalistiska högerpartierna å ena sidan och så att säga den demokratiska, liberala mittenvänstern. Mm. Vi ska ta och vända oss nu faktiskt till Libanon, också i Mellanöstern. Lina finns med oss nu därifrån, från Beirut, från huvudstaden. Där är också svårt parlamentariskt läge. Elfte försöket nu för att försöka få en president. Hur går det? Ja, det går inte så bra. Ingenting tyder på att de kommer lyckas den här gången. Heller inget parti eller allians har ju tillräckligt med röster för att få fram sin kandidat. Utan det kräver förhandlingar, inte bara med politiska grupper utan också med regionala makter. Och det är ofta svårt. Libanon har ofta varit utan makthavare. Senast innan den förra presidenten så var det 2,5 år utan president. Mm. Men det som är oron nu är att det kommer att öka risken för att förvärra den djupa ekonomiska kris som Libanon går igenom, som har kastat in 3/4 av befolkningen i fattigdom. Ja, de har ju en stor ekonomisk kris, men också de byter ju ut politiker titt som tätt och även domare. Och den här explosionen som var i Beiruts hamn 2020 satte ju ytterligare liksom fart på alltihopa. Vad kan man säga om den situationen? Och det är mycket protester på grund av den här bomben eller explosionen som var då i Beirut. Ja, anhöriga till offren som dog i explosionen har protesterat varje månad sedan explosionen ägde rum. Men den senaste veckan så har det varit särskilt intensiva protester. Och de gnistan till dem var egentligen att en av talespersonerna för offrens familjer greps efter att han då sagt att han skulle vilja spränga justitiepalatset om det inte var någon rättvisa som skipades. Mm. Och det här har väckt enormt starka reaktioner här i Libanon. Att istället då för att någon ställs till svars för explosionen så förhörs istället offrens familjer. Så det har varit vägar som har blockerats och människor som har visat upp bilder då på många av dem som dog. Men vilka är teorierna då? Varför vill inte beslutsfattarna gå till botten med det här?
Ja, många libaneser här säger att det är symptomatiskt för den straffrihet som har rått i Libanon egentligen sedan inbördeskrigets slut. Den här domaren som är nu har försökt att kalla högt uppsatta politiker till förhör, men de har hävdat immunitet, de har inte velat infinna sig och också försökt byta ut honom. Och den tidigare domaren som var avsattes efter då att det var politiker som lade in klagomål. Så många av offrens familjer börjar tappa hoppet om att det faktiskt går att skipa rättvisa i Libanon och vill istället då se en internationell utredning. Får se om det sker någon förändring och man får en president i slut också. Tack så mycket Lina för att du var med oss. Ja,